Jákup Anthoniusen, första halvan, hjärtat luck i höllina. Tack för det. Nu är höllina med kött för öppen en vecka. Hur ser det ut? Det går inte överallt. Alltid hon är negg upp till snäron. Så det kan ju räcka som det ska ja. Så allt kommer på plats. Nej, det är väl ske att det är nog små ting som manglar men det är inte längt av mål. Det är en lastdisträ i höllina där. Jag inte vant att det är för kött 2 år sedan. Nej, det är inte drömt om. Det är inte drömt om. Det har varit ordentligt livrätt skedde. Och hur ja, för det kan det väl ha en lastdisträ. Är omståndare till det? Omståndare är öliga goar. Då så här till next seat plus och till flytta faktiskt långt komrejsne så jo, jag hade omståndare fullt så goar här i hesa höllina som en är höll färja. Hur ser faktiskt det att höllina? Det är öliga positivt. Öl kan det ha varit glad för henne och jo, det är bara gott. Bara positivt att höra om henne. Kan du en sluk hölla säga för Klaksvíkarna? Och hon är alltid säga, för alla norringar till nu blir omståndare till alla norringarna och innan då och utsatt. Och som man säger, då hackar vi 100% där för att säga så till allmänliga öliga nekva säger jag.